Jag är tillbaka. Sveriges mest behagligaste röst. Som ni hatar att älska. Vi har skapat många minnen tillsammans. Och nu är det dags att skapa nya. Genom att roasta de nykläckta. Nej men alltså herregud, vad är det för röst jag har idag? Ni har väntat länge på att se mig i rutan igen. Kan ni inte hitta mig nu här inne? Och nu är tiden äntligen här. Hej. Man bara, hej, det är jag igen. Med exakt samma kläder som sist när ni såg mig. Och det är för att jag spelar in både nian och tian idag. Så att ni inte tror att jag är så jävla äcklig så att jag inte ens byter om emellan mina videos. Men det gör jag för att i och med att jag låg efter med avsnitt 9 så spelar jag in både tian och nian till er idag. Men när ni ser det här så kommer det vara uppe på olika dagar förhoppningsvis. För det är så det brukar vara. Så jag tänker att vi har inte så mycket att prata om eftersom att vi pratade så mycket i förra avsnittet. Så blir det här lite som en fortsättning på nian in till tian. Så jag tänker att vi hoppar in direkt i avsnitt 10 och kollar vad som händer. Och i och med att jag inte har hunnit publicera avsnitt 9 innan den här kommer upp, så har jag inte några shoutouts eller kommentarer redo. Så det får bli till nästa avsnitt. Så att ni hänger med lite varför jag ser likadan ut och varför ni inte får någon shoutout. Så jag trycker på play och så kör vi igång med avsnitt 10. Och det är halva avsnittet som vanligt, så inga frågor om det längre, tack heller. Ja, nu är det dags för lite Yuma show. Jag är redo för en prövning. Jag vill inte ens vara här, så att jag måste gå härifrån. Fucking intense. Alltså stämningen idag är ju, alltså den är ju, alltså det är ju, den är lite stel liksom. Hur ser hon på en skala? Det är 10 av 10. Ja, nu var värsta nu. Hon kan inte ens se dig. Nej, det är så. Så det är bara sömning bara för dig. Och här har vi då fortsättningen på det här fantastiska jag berättade om för er när jag avslutade avsnitt 9. Att här tycker jag att det blir väldigt tydligt att det är väldigt mycket mer som har hänt under bråket som ni fick se när bordet flög och allting. Alltså jag känner mig själv rätt. Jag är aldrig arg dagen efter, alltså en fylla eller ett bråk, om det inte är riktigt jävla illa. Och man märker det på mig den här frukosten att jag är lack på riktigt. Det här är liksom inte någon, åh nu är jag väl lite teva här och så är jag lite grinig på frukosten, utan här var jag riktigt trött. Här vill jag hem. Jag vill aldrig mer se Adrian, jag vill inte ha någonting med han att göra. För det var natten innan det här sjuka bråket mellan oss hände som ni inte fick se. Och det var här vi blev ovänner. Det var här vi liksom bye bye for gott. Så att ja, det, jag tycker här blir det tydligt att det har hänt väldigt mycket mer natten innan som inte ni har fått se, tyvärr. Mycket man är idag liksom. Sen bara känna, bara försöka känna av viben liksom. Stämningen idag, den är lite jobbig och det är stelt, men det har varit kaos liksom. Så jag hoppas att folk bara går och löser sina situationer och inte låtsas som ingenting. Alltså jag vill bara säga sorry, jag kunde inte kontrollera mina känslor igår bara. Och det blev som det blev bara. Det är inte så mycket att göra saker nu, men sorry och pajade för allihopa typ. Jag känner den här negativa auran liksom från andra sidan bordet som bara så här pressas mot mitt ansikte liksom. Men det kommer inte hända igen heller. Ser du med det? Och där tänker jag så här. Det kommer inte hända igen. Man bara, nej. Ska bara försöka så här inte tänka på hans typ existens i det här huset så att jag typ kan ha kul med dem som bryr sig om mig på riktigt liksom. Hej där. Ja. Hur var din första kväll? Jo men det var bra. Kul att lära känna er. Jag har varit här nu en dag och jag känner lite att jag är ganska utmattad. Padan! Marcus, din semester slutar här. Ta farväl av dina vänner och säg några sista ord till gruppen. Så sorgligt. Det känns fett skit. Han bidrar jättemycket till, alltså mycket skratt liksom. Och vi behöver ändå det. Marcus betyder allt för mig här inne. Alltså vi har sådana här intern skämt med varandra. Och så mycket jag har skrattat med honom. Och jag har typ aldrig skrattat med någon person i hela mitt liv. Och det är, jag värderar det brutalt högt. För sådana här människor är väldigt sällsynta alltså. Jag älskar honom från djupet av mitt hjärta. Världens bästa människa.
Vad tycker ni om det här? Makus, alltså jag är så här, jag hade ju så mycket fördomar om Makus innan vi klev in här. Men typ efter bara några timmar, jag bara, oh my god, alltså jag dör för den här människan. Han är så jävla rolig. Alltså han är så fucking rolig att vara inlåst med. Alltså ni fattar inte, allting den människan gör är roligt. Han fattar inte ens själv att han är rolig. Och sådana människor är ju de bästa. Jag kommer sakna jättemycket i huset i alla fall. Men jag vill veta vad ni tycker, så kommentera jättegärna ner i kommentarsfältet. Men vad heter det, ha så kul ni bara kan och vara ärliga mot varandra hela tiden och inga konstigheter alltså, så då blir det bäst. Men det, ja, det känns ändå okej att semestern är slut. Jag har haft förbannat jävla roligt här. Mycket mer roligt än vad jag trodde jag skulle ha, för det har varit fantastiska människor här. Hemma spela tennis med dig. Ja, det ska jag. Jag kommer höra av mig till Jossan nu när jag kommer utanför huset. Om hon svarar eller inte, det upp till henne. Men jag hoppas såklart att vi träffas och ser om det kan bli något. Matilda, du blev jättelack igår alltså. Ja, alltså grejen är, jag såg inte på det som att nu sa Niklas det här för att trigga igång. Men jag fattar att du ser det så. Sen när Adrian sjuk, eller satt där. Och sen så kommer Niklas fram till HK och bara ge Adrian en törd liksom. Jassi, hon trodde ju att jag sa det här till henne för att jag ville skapa kaos mellan Niklas och henne på något sätt. Men vad var syftet då? Men... Syftet var ju att jag ville att du skulle förstå att Adrian och HK hade respekt för dig. Och att de kanske fortfarande begränsade sig lite. Sen när jag märkte att du blev lite triggered av Niklas-grejen, då kunde jag ju förstå det också, såklart. När Matilda förmedlade det på det sättet som hon gjorde så lät det bara väldigt fel i mitt huvud. Nej, fan vad äcklad jag blir. Jag trodde fan inte det om det. Berätta vad jag har gjort. Det svartnar i hela mitt huvud när jag blir irriterad. Och jag blir otydlig och typ flippar istället för att lugna ner mig. Och det var ju fel liksom. För jag skulle egentligen kanske bara frågat Niklas på ett lugnt sätt liksom, vad det handlade om. Och jag vet hur du vet. Jag vet ju att du ser. Det skulle jag definitivt ha gjort, hörni. Det är saker i effekt liksom, när du blir arg. Jag bara inte att du ska tro att... Jag ville dig något illa. Nej, jag vet att du inte vill det. Det är bara att jag ser så jävla fucking dum ut, fattar du? Jag är absolut inte arg på Matilda, utan jag blev bara irriterad för att jag är trött på hela Adrian-grejen liksom. Och Matilda ville väl bara vara en god vän och berätta liksom. Vi snackar. Och så öppnar du Vi kan snacka. Jag tror väl automatiskt att Matilda har mer känslor för mig än vad jag har för henne här inne. Hon vill liksom, ja men hon vill viva med någon, hon verkar mysig. Men jag har inte de känslorna just nu tyvärr. Nej, jag vet inte John, bara ärlig, jag vet inte. För jag vill inte att folk ska tro att jag leker med känslor, för det gör jag verkligen inte. Alltså. Det är liksom, jag blir inte arg om du har för med någon liksom eller så. Nej. Så jag vill bara ha kul när vi är här liksom. Mm. Mm. Och typ respektera dig så mycket som möjligt. Mm. Jag har en fråga. Vill du att jag backar på ett känslomässigt plan? För jag är ju rätt närgången liksom. Nej, så det tycker jag är mysigt ibland liksom. Men sen så, det är lätt att folk uppfattar det som att vi sitter fast liksom. Nej, alltså det sista jag vill att du ska känna är att jag begränsar dig på något sätt. Yeah, alltså det vill jag verkligen inte. Jag har ju ett intresse och jag tycker fortfarande mycket om Adam. Så att det är klart att det känns väl lite sådär. Du vill ändå hålla det på en kompisnivå mellan oss. Ja, men det tror jag. I alla fall ni, alltså så här, jag vill ju hålla, alltså jag vill ha det öppet så, men jag känner inte dem. Nej. Än. Nej. Här inne så är det så jävla dumt att börja hålla på det sättet. Mm. I så fall så tycker jag man tar det när vi kommer hit härifrån. Jag pratar igenom min och Matildas situation liksom. Grejen är att du är typ oklar, fast du är inte det. Fattar du, det tar lite... Är det någon som förstår vad som försiggår i Adams hjärna? Jag gör fan inte det. Ja, jag har fan svårt. Jag försöker. Jag blir lika förvirrad liksom när jag tittar på det. Fattar exakt vad du menar. Jag känner att jag har gjort rätt för mig själv helt enkelt. Tror du om den här pinglan då? She's good looking. Du kommer... Tror du det? Det är Edvin. Fast han säger att det är chill liksom. Hon gör vad hon vill tydligen. Jag menar. Josefin, jag tycker ändå hon är nice alltså. Jag tycker hon är soft och hon försöker inte spela något spel. Hon bara softa typ. Det där är vibe för mig. Adam! Oj, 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 oj!
Om du känner attraktion till någon här, det är Adrian i så fall, eller? Alltså, jag... Det blir inte lite konstigt att man går och sover med en annan dugl och varje kväll. Välkomna till årets första sanning eller padda. Jag är ju fett nervös. Det här kommer bli kaos! Är ni taggade? Vi är taggade! Vi är redo! Oof. Jag känner bara, kan någon dränka den där jävla paddan, eller? Niklas och Chasse, det är dags för er att få åka iväg på en sälsam dejt. Spännande! Spännande, spännande! Vad sälar man där? Sälar! Jag har absolut inte en aning vad sälsam betyder. Alltså, innan vi ens har kommit till dejten så måste jag bara säga att det här är den mysigaste dejten jag varit på typ hela mitt liv. Det var så mysigt. Alltså, jag vet ju bara att sälar finns ju här i havet, så att seal hunting. Men inte döda dem, bara mysa med. Alltså, om vi får se sälar så kommer vi att dö. Alltså, det är det gulligaste djuret jag vet. Deras ögon är helt sjuka. Det finns vilda sälar också. Alltså, det är bara bra att Jesse får komma ut härifrån och du vet att man kanske får lite mer perspektiv på sina känslor och tankar. Så jag behöver inte täppa på tå in i huset och ja, hon kanske lugnar ner sig lite liksom. Är det vår tredje dejt? Oj, vad hände med presenten? Nu är det höga krav här, tredje dejten, då skulle man få en present. Det känns jätteskönt att jag ska få gå på dejt med Niklas och det känns så skönt att lämna huset idag. Och jag hade inte velat lämna huset med någon annan än Nicke. Det ska bli supermysigt. Det är fett fint här. Jag vet. Det ser tråkigt ut. Oh. Fett kul att jag och Jasse ska få gå på vår tredje dejt och det känns som att vi... Nej men alltså, alla ni som tittar på det här och bor i typ Marstrand säger man så. Ni får rätta mig om jag har fel. Marstrand är fan med det finaste jag har sett i hela Sverige typ. Det var ju för fan som att vara utomlands. Vi fick till och med åka sen. Det tog en halvtimme eller 40 minuter för oss att åka från huset till det här stället. Alltså det var så jävla fint. Vattnet är helt blått. Alltså sälar finns. Vad fan har jag vuxit upp med här i Stockholm hela mitt liv känner jag. Jag hoppar ju för fan inte ens ner här där jag bor vid vattnet om jag ens får betalt typ. För att det är liksom, det kommer brottor ur avloppet här. Förstår ni hur äckligt? Marsran, alltså that's the shit. Dit ska jag, ska tillbaka dit och köra lite semester. Alltså det var så vackert där. Alltså shoutout till er som är från Marstrand. Jävla lyxbo ni har framför er varje dag. Vi behöver det här. Kom iväg lite från gruppen. Bara hon och jag. Jag vet att det här kommer bli romantiskt. Fan mysigt. Ni är sugna på att åka med på en liten sälsafari eller? Jag ska åka med på en liten sälsafari. Alltså man riktigt är så var det gärna. Jag älskar sälar. Jag kan inte så jättemycket av sälar. Men jag tycker att de är typ på riktigt världens sötaste djur som existerar. Alltså de har ju hundögon. Det här förtjänar vi. Speciellt du. Men du med. Du behöver ta hand om mig varje dag. Ja, du är med. Du är bäst på det. Jag vill bara att du ska må bra. Kolla, det är så sant. Alltså, det är så jävla klumpig. Det är någonting med Niklas. Jag tänkte på det där inne. Ibland kunde jag bara sitta så här tråkigt. Så kunde jag typ titta på Niklas och börjar man asgarva. För att han är alltid sin egna lilla värld. Alltså, det är något jävligt gulligt med den här människan. Vadå? Jag vill bara sätta mig mysigt här. Alltså, du är så jävla klantig. Jag kan inte klaga på när jag får gå på dejt med Niklas. Vi har så jävla kul ihop och han är den som får mig att må bäst in i huset. Och ja, nej men alltså jag är så nöjd. Jag är så nöjd. Man klagar inte på sin vin just nu. Nej. En Jasse och en helt magisk landskap. Vi har så sjukt kul tillsammans. Vi kan skratta åt allt. Jag får vara så sjuk jag vill. Du har ju glasögon på det. Just det. Jag behöver inte behärska mig för att hon är den skönaste bruden jag träffat i hela mitt liv. Åh, den dagen var verkligen himla mysig. Jag saknar Niklas när jag ser det här. Gud vad fint. Jag vill ge mig inte att Jesse och Niklas ska ha en dunderdejt liksom. Och så här, fan, ha kul, skratta liksom. Släpp den negativa auran och liksom så här, blicka framåt. Så ni förstår henne mer och mer. Alltså så här, ni är sårade sen länge tillbaka. Det är ingenting du... Alltså så här. Nej, men jag kan liksom inte... Du har gjort en misstag. Efter tre år, vad ska jag göra? Jag vill ändå tro och tycka att jag förstår hur det känns att få sitt hjärta krossat liksom. Och det är det Jasse har, liksom ett krossat hjärta. Och även fast det är enklare för Adrian att hantera den här situationen så har Jasse liksom ont. Det gör ont liksom. Och då är det svårt att agera korrekt liksom. Det blir inte lite konstigt. Exakt så. Första gången något har med en enda synk när någon typ förstår. Vilket jag vet att många inne i huset gjorde. Men det var den här morgonen jag faktiskt pratade. Till exempel typ Adam och jag hade inte pratat så jättemycket om min och Adrians förflutna. Han visste inte så mycket. Men jag satte mig den här morgonen och verkligen så här grät och pratade ut med gruppen. Och bara så här,
Jag hatar att jag blir som jag blir runt omkring honom. Men i grund och botten så handlar det bara om att jag är så extremt jävla sårad. Och exakt som ni också har kommenterat överallt. Men när ska du komma över det? Varför är du inte över den? Gud vet när jag kommer komma över den här hjärtekrossen. Uppenbarligen så trodde jag ju innan jag klev in att jag hade kommit mycket längre i min bearbetning än vad jag faktiskt hade. Men jag tror att den relationen har skadat mig så grovt mycket. Alltså grovt mycket mer än vad jag faktiskt själv var beredd på när jag klev in i det här huset. Vilket är skittråkigt som jag nämnde i avsnitt 9. Och det finns så mycket så här privata grejer som jag liksom, jag har sagt det flera gånger förut. Så här, jag hade kunnat gå ut med så mycket saker som hade fått er att förstå varför jag är som jag är runt omkring honom. Men jag kommer inte göra det och jag vill inte gå dit. För att någonstans vill jag ändå tro på att jag vinner mer på att behålla mitt privat, det som verkligen är privat för bara mig och endast mig, och inte går ut med det till er. För att det handlar inte bara om mig liksom. Så att det var ändå fint att få se en synk som faktiskt kunde relatera. Och ja, det var bara det jag ville säga. Det var fint att se en sån synk. Så vi kan gå vidare. Man går och sover med en annan dude varje kväll. Man klagar på en annan dude. Första kvällen pratar med Sara. Det blir ett käft om det. Andra kvällen snackar med Hanna. Blir bråk för det. Alltså jag tycker att det är mer Jesses fel. Men absolut, jag har väl mitt ansvar också. Men ingen tjej får tydligen nämna mitt namn i någon lek. Men så var det inte ens. Alltså det här, så här var det inte ens. Absolut att jag är svartsjuk, men så här var det inte. Största anledningen till att jag störde mig på hans existens, det var alla fula fucking ord jag fick höra från hans käft 3 dagar i rad. Period. Alltså gud. Vill jag visa något intresse? Då kapar hon den människan i sitt liv direkt. Eller här inne och... Men alltså kapa den, åh nej, nu blir jag provocerad. Jag sa ju att jag skulle göra mitt bästa för att reagera på det utan att bli irriterad. Men jag blir irriterad. Jag blir jätteirriterad på honom. För att han skämtar bara bort saker och ting han har gjort. Alltså det är så här, det är inte första gången Adrian går och haffar någon av mina vänner. Det var ju därför jag var som jag var där inne. För att jag vet att han är villig att gå så långt. Och det tycker jag är osoft, det kan jag stå för. Jag vill inte se mina fucking vänner hålla på med mitt ex. Framförallt inte framför mina ögon. Sen om de vill göra det bakom stängda dörrar utan att jag vet om det, be my guest. Men jag vill inte se det framför mig. Och det står jag för, att det tycker jag är extremt jobbigt liksom. Gud, nu blev jag fan arg när vi satt där och kollade. Fan, jag skulle inte bli arg. Men nu kör vi det här, jag reagerar med er nu alltså. Alltså det låter ju liksom inte som att det liksom är rimligt liksom. Nej, men om du känner attraktion till honom, är Adrian i så fall, eller? Alltså, ja. Jag tycker att Adrian är en skithärlig kille. Vi vibar väldigt bra och har samma åsikter och tänk inom saker och ting. Alltså, han är så jävla påläst om så mycket grejer. Jag blir bara så här... Det är också attraktivt, liksom. Ja. Alltså, annars är han ju absolut inte... Och sen så vill jag också bara flika in här. Jag hade ju ett snack med Hanna i avsnitt 9 som inte heller kom med. Och det var att jag tog henne åt sidan och förklarade så här varför jag... Eller om det är det här avsnittet efter vi har haft sanning och paddan, och pratade jag med henne varför jag har varit så off. Och det är ju för att jag kände av att de klickade och jag blev obekväm utav det. Och det är så här, det stod jag för ganska hårt också. Jag var så här, nej men jag vill inte själv sätta mig i den situationen. Då backar jag hellre från liksom den här vänskapen som jag och Hanna hade innan och här inne liksom. För att om du är sugen på mitt ex, absolut, alltså så här, do it liksom. Men jag kommer inte chilla kant med en sån brud. Alltså det är bara sån jag är. Sen får folk tycka att jag är överdriven hur mycket de vill, men jag... Alltså jag och mina vänner, vi delar liksom inte på våra ex. Alltså det är inte riktigt så jag... Det är inte så jag vibar, som de säger i huset hela tiden. Det är inte så jag vibar med folk helt enkelt. En kille utseendemässigt som jag brukar... Jag gillar ju det exotiska, det gör jag ju. Mm. Med vackra ögon typ. Alltså det viktigaste för mig är vackra ögon. Min drömkille är lång, ståtlig och har vackra ögon. Jag gillar när man är rolig också. Ah, och tycker att tycker att jag är rolig. Det är jätteviktigt för mig. Nej men alltså du måste skratta åt mig, annars vill jag inte vara med. Skratta även om jag tror. Ja men verkligen. Jag tror att alla människor behöver kärlek i sitt liv. Så det är ju viktigt att få den här ömheten från någon annan. Jag vill ha en sån sjukt jävla passionerad alltså, relation med någon som är så här, att man inte kan... Slita blicken från någon. Du kan inte vara utan människan du är. Men ändå att man kan göra sina grejer. Absolut. Men du vet den här intensiva liksom, kärleken typ. Jag älskar kärleken. Men om jag längtar efter den vet jag inte. Jag klarar mig ganska bra själv. Men jag är inte jättestängd. Bara ganska stängd. Jag blir så jävla exalterad nu, hörru. Vilken jävla familj då? Nej men alltså jag kan typ bli lite tårögd för det här är såhär money-nature, ja, är så jävla viktigt. Alltså de här sälarna var typ bland... Alltså jag började gråta när jag såg dem. Är det så där det känns att inte ha armar liksom? Att det är en high five med en säl alltså. Ja, jag vill typ det.
Prata med han. De är fett gulliga. De ser ut som små mysiga hundar fast i havet. Fan vad skönt det ser ut när de glider ner sådär. Jag vill typ bara hoppa i. Hur skönt ser det inte ut att vara? Jag vill typ vara en säl. Kompisar, kolla nu kommer han. Jag tror typ att det här är den bästa dejten jag har varit på. Alltså på riktigt, sälar och Niklas. Det här är fan den bästa dejten jag har varit på i hela mitt liv tror jag. Fan grymt, det tycker jag också, helt ärligt alltså. Du är ju gud, vad fan har jag varit på för dejter i mitt liv då undrar jag. Jag är uppenbarligen inte så jävla bra, för det här var en jävligt bra dejt. Jävligt länge nu, jävligt länge att du ska ha en sjuk jävla låt här. Ja, nej men det här är så kul. Ja, det är... Ja, kolla vad jag hittar. Vad fan. Dina andetag mot min ryggrad, går vi samma väg eller har det delat sig? Är du lika trasig ska jag hela dig. När jag ser dina ögon är det bara mening, babe. Låt oss bara skratta nu, gråt sen. För ute på havet så gungar det i båten. Ny melodi, jag vill bara gunga med. Och låt den gå repeat. Fan vad bra. Alltså jag är också så snäll. Fan vad bra Niklas. Nej men alltså det var bra. Jag har kvar den här, vänta hörni. Nej men jag dör. Jag är helt säker på att jag har kvar den här. Ni åt den här någonstans. Alltså jag måste hitta den, för jag har lovat att jag skulle spara den. Mm. Jo där, yes! Yes! Oh my god, alltså jag har verkligen sparat den här lappen. För att jag visste att det här avsnittet skulle komma ju någon dag. Kolla! Originalen, Queenie. Står det Queenie och ett hjärta. Dina andetag mot min ryggrad, går vi samma väg eller har den delat sig? Är du lika trasig ska jag hela dig. När jag ser dina ögon är det mening, bae. Jag vill åka till Blida med bara dig. Leo och din baba softar i Änglagården. Det är med dig jag vill läka alla såren. Så låt oss bara skratta nu, gråt sen. För ut på havet gungar det i båten. Och du kan vara trakter i mitt... Ah, jag vet inte, han har skrivit lite plåttrigt här. Jag vill bara gunga med dig. Ja, nej, det här var så jävla fint. Jag sparade den. Jag tyckte det var så fint att han skrev om att Leo, hans bästa vän och min pappa softar i Änglagården. Alltså, åh, Niklas. Nej men gud, jag blev så glad nu när vi såg det här. Han är så himla fin. Vi kollar klart på de minuterna som är kvar. Det är generellt här. Nej, men nej, du bäst. Ja, men jag kommer göra en bättre låt. Alltså ja, det här var fett fint. Det här var ändå jag lagt ner lite själv. Vad fan är det som dig på en dejt? Lagt ner lite själv. Vad fan är det som bars? Droppa bars. Sälar och droppat bars. Ja. Sjukt att jag skrev om att jag skulle gunga i båten. Så ja, det är det. Alltså det absolut viktigaste är att han får mig att garva så himla mycket. Jag faller så mycket för personlighet när det kommer till killar som kan få mig att garva. Hej! Jag var så glad han är. Vi har varit på sälsafari och det här har varit den bästa dagen i hela mitt liv. Så har jag fått en låt. Ja, men vad tror ni kommer hända idag då? Jag vet fan inte. Dags ska jag... Ordi padan manet! Padan manet! Kväll är det dags för årets första sanning eller paddan. Börja tänka ut era frågor och vem just du vill ställa mot väggen. Jag som ville chilla idag. Sanning och padda känns så jävla spänt idag med tanke på igårdagen. Bring it on, motherfuckers. Aj. Alltså jag är så nervös för den här sanningen och paddan. Alltså jag orkar inte det här nu. Alltså snälla, kan vi bara få en lugn kväll? Det här kommer bli kaos. Yeah right. Alltså detta är ju min första sanning eller paddan, så jag är ju fett nervös alltså. Det behövdes ju ingen sanning eller paddan för att vända upp och ner på ett bord igår, så att nu kanske hela kåken vänder. Ska jag ha klackar så att jag blir svinlång när jag skriker med folk? Ja, såklart. Ja, men såklart. Såklart. Helt seriöst. Men här inne så tror jag att jag kan... Alltså ser ni hur böjt bordet är? Vi fuckar verkligen bordet. Vi är en av dem som blir lite grillad. Säsongens första sanning eller paddan, nu kör vi! Nu kör vi! Nu jävlar! Nu jävlar ska vi springa kåken i luften! Ja! Let's do this. Välkomna till årets första sanning eller padda. Så länge ni väljer sanning så fortsätter leken. Men om någon väljer padda så avslutas leken med ödesdigra konsekvenser. Vem vågar välja padda? Den jag attraherade av, det var Adrian. Viben dör också på grund av... På grund av mig, menar du? Kan alla hålla käften när jag svarar på min fråga? Jag har ögon för Josefin, liksom. Det känns väl lite sådär. Du sitter och hånar mig. Get the fuck out of my life.
Ah, vi får såklart inte se sanning och paddan. Men jag tänker att vi ändå ska försöka prata lite om det. Jag ska försöka minnas, det var länge sedan jag såg det här nu. I och med att vi alltid får massa förhandstittningar också. Och sen så går det ut på premium och sen så ska man dra upp det igen. Det som händer är i alla fall att jag minns, nu minns jag faktiskt inte vad som händer. Gud vad dålig jag är. Nej men det blir lite gnabbigt mellan mig och Adrian såklart, som vanligt. Och jag är väl väldigt på hugget den här sanning och paddan, för att jag fortfarande är så arg över det som hände kvällen innan. Men, och det var också för att jag kände att jag också hade fått som klar bild på att okej, allt vi, alltså alla den här lilla vänskapen vi hade innan vi klev in, den var så jävla fake tyckte jag. Så att nu var jag verkligen så här: fuck han, fuck det här, alltså jag vill inte vara vän med honom. Så därför är jag väldigt uppkäftig och delar den här sanning och paddan. Men den var ändå ganska lugn, jag minns det när vi satt och när vi satt och gjorde den, så tog de aldrig med, alltså de tog ju aldrig med paddan på någon. Och paddan brukar oftast vara de lite grövre frågorna. Men det slutade i alla fall med, det stod ju i paddan att om man valde paddan så skulle man få så ödesstridiga öden, eller det skulle vara kaos om man valde paddan. Så vi fattade ju ganska snabbt att det var inte bra att välja paddan. Men det slutade i alla fall med att Adrian väljer paddan. Och jag tyckte det var jättedumt, för jag fattade ju att det var någonting dåligt. Och då stod det att det är dags för huset att välja sida mellan mig och Adrian. Och Adrian blev jättearg då direkt, vilket jag förstod där och då. För han tyckte att det kändes som att produktionen speglade väldigt mycket, ja men att det alltid ska vara så här, välj sida, eller typ att det är drama mellan mig och honom. Så han blev ganska arg och han sa faktiskt en ganska rolig grej. Och han bara, jag skiter i, han bara, jag kommer ändå torka min röv med min lönespes typ när jag drar härifrån och fakturerar er om en kvart. Så att alla nu bara oj. Men det som hände i alla fall var att alla röstade på att jag skulle få stanna förutom Adam. Så att Adrian får lämna. Och ja, alltså det märks väl ganska snabbt att jag tyckte att det var ganska skönt. Sen så tycker jag väl inte heller egentligen att det var ganska, det var inte en rättvis omröstning. Men jag tror att produktionen gjorde den här omröstningen för att de såg att, ja men någon av oss måste få lämna, för att vi kunde inte bo ihop. Och jag sa ju till och med kvällen innan att jag kan tänka mig att lämna. För att jag bara, jag vill inte vara kvar om det ska vara så här tjafsigt. För att jag, ingen mår bra utav det, jag hatar att jag blir så arg, han blir arg, alltså det blir bara pannkaka. Så att jag tror att de gjorde ju den här omröstningen väldigt riggat med flit, för att de visste att någon av oss skulle få lämna. Och sen om de visste att det var Adrian, det vet jag inte om de visste. Men det kändes väl ganska uppenbart och att de skulle ha kvar mig, i och med att jag hade kommit de andra väldigt mycket närmare och jag hade blivit vän med många där inne. Så att det var väldigt orättvist, och det kan jag hålla med er om. För jag kan tänka på att många av er tycker att det var orättvist att Adrian fick lämna på det här sättet. Och det håller jag faktiskt med er om att det var. Men jag tyckte ju där då att det var väldigt skönt att han fick lämna. Och att det liksom, att det skulle bli skönt helt enkelt. För det blev ju inget bra. Och som jag svarade på i avsnitt 9 så är vi ju inte vänner idag. Vi har inga kontakt idag. Och vi ska förmodligen inte ha någon kontakt heller. För det slutar aldrig bra. Och idag så är jag ändå jävligt glad över att, jag tycker det är tråkigt att vi var tvungna att bli ovänner i tv framför er. Men jag tror att det var för det bästa. Alltså vår relation tog aldrig slut efter att det tog slut. Vi hade kontakt alldeles för ofta och vi delade på hunden. Alltså vi hade liksom kvar varandra i våra liv, fast man inte, när det är slut och när det tar slut på det sätt som det gjorde mellan mig och honom, då ska det bara vara slut direkt. Utan man ska inte hålla på och leka vänner som vi gjorde. För att obviously fick vi svart på vitt att vi brydde oss inte om varandra in i det här huset. Och tyvärr har ni inte fått se vad jag menar med det. Men för mig blev det väldigt tydligt att vi ska inte vara vänner. Och det blev tydligt för mig där inne. Och ja, jag tycker ju att det är skittråkigt att jag och Adrian inte kan vara vänner. Men som jag nämnde innan så tror jag att det är verkligen, det var aldrig menat att vi ens skulle vara vänner efter. För att det har aldrig funkat. Och ni har fått veta väldigt lite om våran relation efter det tog slut. Så därför kan jag förstå att allting nu som ni får se blir väldigt otydligt. Och det ser ut som att jag har massa känslor för honom. Och jag hade säkert mycket mer liksom känslor över vårt breakup kvar inom mig i huset än vad jag själv trodde. Och därför är jag glad över att vi inte, alltså att vi inte har någon kontakt idag. För att vi kan inte vara vänner. Och det var dumt att vi ens höll så mycket kontakt som vi gjorde efter att det tog slut. Och det är så här, vi har ju liksom träffats när vi till exempel spelade in 24 timmars karantänvideon. Alltså ni vet ju liksom inte vad som har hänt efter när vi stänger av kamerorna. Och det är ju för att vi har valt att hålla det privat. Men jag och Adrian har ju umgåtts mycket mer än vad ni har vetat efter det tog slut. På kanske fel sätt gentemot varandra. Och så har vi valt att hålla det liksom privat. Men idag så är det jävligt skönt tycker jag att vi faktiskt inte har någon kontakt, för att vi ska inte vara vänner. Sist vi pratade så blev det tjafs direkt för att han skulle skriva någonting om programmet. Och vi kan inte diskutera, och då skrev jag det han direkt också. Jag bara, det är ingen idé att vi har den här konversationen för att vi kommer ingen vart. Alltså när vi två pratar är det som att vi pratar med två väggar och bara alltså det går liksom inte. Vi är inte bra för varandra helt enkelt. Och jag har fått det
svart på vitt på papper nu en gång för alla. Och jag är jätteredo att lämna det kapitlet nu bakom mig och bara jobba på mig själv, alltså såhär verkligen. Jag tycker det är skittråkigt att se det här, att jag liksom faller tillbaka i de här mönstren. Och det är ju för att jag inte har bearbetat vårt breakup. Och jag vill också bara såhär påminna er om det. Och att såhär, det är ju min resa, inte eran. Sen fattar jag att ni vill ha mycket att säga till om det, och hur jag borde bete mig och vad jag inte borde göra och vad jag ska göra och vad jag kan göra rätt och vad jag hade kunnat göra rätt. Tro mig, jag har också tänkt på alla de aspekterna sen det tog slut mellan oss och hur jag ska agera när jag träffar honom. Jag tänker på det hela tiden, men det blir inte alltid riktigt som man har tänkt sig, och det är nog väldigt lätt att säga hur man ska bete sig, men sen så blir det svårt när man själv är i den situationen. Och så agerar man på det sättet som känns rätt i stunden. Och det blir inte alltid rätt då liksom. Och i mitt fall så blev det bara jävligt aggressivt och tråkigt och otrevligt. Och det är därför jag hatar att titta på de här avsnitten, för jag tycker inte de är nice. Jag känner inte igen mig själv när jag tittar på det. Jag tycker bara att det är såhär jag vill inte se det ens liksom, för att jag känner inte igen mig själv när jag är i det modet liksom, att jag är så aggressiv. Och jag, som jag nämnde i avsnitt 9, när jag beter mig illa så vill jag aldrig att ni ska se mig som en förebild. För jag är inte en bra förebild just där och då, utan jag är bara en människa som är med i ett program som tittas av flera hundratusen människor. Och ja, och så försöker man göra rätt ibland, men så blir det fel. Och jag gör väldigt mycket fel i den här säsongen som jag ändå kan stå för och tycka är jobbiga att titta på liksom. Men samtidigt, som jag alltid har nämnt, så kan jag någonstans ändå förstå mig själv. Ni behöver inte göra det, men jag förstår mig själv. Och jag förstår mitt agerande ibland, hur jag beter mig in i huset. Men det behöver inte betyda att jag tycker att det är rätt för det. Men jag kan ändå ha förståelse, så att säga. Jag tror att jag har sagt allting jag ville säga nu, men om jag kommer på någonting i framtiden som jag vill säga så kommer jag ta upp det då. Men nu känner jag mig väldigt redo att lämna Adrian-kaoset bakom mig och bara så här, nu kollar vi på allt annat som ska hända i framtiden. Och förhoppningsvis så blir det lite roligare avsnitt nu framöver. Jag vet att det är mycket drama framöver, men det brukar inte vara alldeles för mycket krets runt mig. Förutom att jag har väldigt svårt att hålla käften. Och det har jag ju alltid haft varje gång jag har varit med. Så att jag vet inte egentligen varför jag känner. Jag känner väl att jag måste alltid förklara mig för er, för att jag vet att ni kanske känner att ni har sett en utveckling på mina sociala medier. Men det, är ju, det jag försöker förmedla är att så här, det, jag filmar ju inte mig själv när jag är arg på min YouTube-kanal. Det, jag är ju ingen YouTuber. Jag hade ju aldrig fått för mig att slänga på kameran när jag har ett utbrott eller när jag är irriterad. Så att jag fattar att många av er känner att det var mycket som behövdes redas ut. Men jag hoppas att ni känner att ni har fått lite svar på era frågor. Och har ni några fler frågor så är det bara ställa dem, så ska jag försöka svara på dem. Och så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Och tills dess får ni ta hand om varandra. Jag älskar er. Glöm inte att subscriba på min kanal. Glöm inte att sätta på ringklockan så att ni inte missar några videos. Ta hand om er. Puss och kram.